Nu ska vi ägna oss åt matlagning. Ja, det ska vi göra. Sanna Bråding, faktum är att hon ger inte kött till sin tvååriga son. Vi börjar där. Mm, det här är någonting som har retat upp hennes följare i sociala medier. De har sagt att det här stackars barnet, Sanna, kan råka ut för näringsbrist om du inte ger honom kött. Men, och det här har väl egentligen, kan man väl säga, provocerat dig en del. Ja, men och jag brinner för så mycket, men jag försöker välja mina fighter så att jag inte så här går och så här slåss om allting. Men det här känns som någonting som så här, när jag konstant får påhopp att så här, med mjölk är starka ben, han blir benskör och han är mjölkproteinallergiker. Jag har levt som vegan sedan jag var 14, ätit kött några år under tiden, men så här, för att min kropp sa till mig att jag behövde det då. Alltså det handlar om att lyssna på sin kropp. Men nu, sen han kom, så äter vi fisk och ägg. Och inte är helveganer, men vi äter vegankost typ 90% av tiden. Hur bemöter du den här kritiken som du får om att det fattas saker i hans eller er föda i det här fallet? Vad säger ja, du? Alltså, jag har inte haft behov tidigare att så här, slagits tillbaka på något sätt. Men till slut kände jag att så här, men det handlar om kunskap. Väldigt många säger att så här, bara de får kött så får det näring. Man kollar många barn som bara lever på så halvfabrikat och så här, det finns ingen tid, vi gör en köttbullar och snabbmakaroner och inte riktigt vet vad de faktiskt ger, hur mycket socker som är i den maten, hur dåligt det är och hur näringsfattig mycket mat är. Jag kollar mina värden konstant, jag ammar fortfarande min son och han får i sig den näringen han behöver. Vilket också är konstigt, för det är jättekonstigt att jag ammar honom när han är drygt 1,5. För mjölk ska han dricka, men amma, det kan han ju inte göra. Det är så mycket så att tycka och... Men är inte det som är liksom känsligt och jobbigt att bli dömd oavsett? Jag menar, det handlar ju om hur du har valt att sköta om ditt barn. Det blir ju extremt personligt om någon har åsikter om det, antar jag. Ja, absolut. Och alla gör ju som de vill, och jag är inte här för att säga ät inte kött, men min kropp mår bäst av grytor, puré, långkok, alltså inte råa morötter och inte stekt kött. Alltså det är så här, det mår min kropp bäst av. Min sons kropp vet jag inte än vad den mår bra av, för han kan inte prata med sin kropp än, men han har aldrig haft ont i magen, han har aldrig varit förstoppad, han har aldrig haft diarréer. Så att jag tror väl att han får i sig ganska bra. Hur ser du till att han får i sig då, om man tittar rent näringsmässigt, för det vet jag att du också håller koll på. Det som kött ger mycket, protein till exempel. Ja, men det med protein är ju också så här, vi lever ju någon så här tid där det är så här, protein, protein! Va, vi behöver inte det där proteinet som alla pratar om. Alltså det finns ju elitidrottsmän som är veganer och får i sig allting. Det handlar om kunskap, det handlar också om så här, kombinationer. Alltså kombinera de här två råvarorna, så här, kikärtor och ris, så blir det fullvärdigt protein. Variera, ha mycket bönor och linser och ärtor och nötter, alltså pumpafrön har nästan lika mycket järn som lever. Alltså det är så här, torkade aprikoser har mycket järn, inte färska aprikoser. Alltså det handlar om att så här, veta vad du ska blanda i. Och börja mycket från grunden, känner jag är viktigt. Och då är det många som tycker, men vi har barn, det är så stressigt. Så här, jag är ensamstående, jag har en 1,5-åring, jag är egenföretagare. Den här, varför jag vill göra det jag gör idag, en sån här linsgryta, det var att jag gjorde den här om dagen när jag kom hem efter förskolan och kollade vad jag hade i skåpen hemma och lagade den här maten, och det blev väldigt gott. Så att det handlar om att så här, ha vissa grundingredienser hemma, och då kan du laga mat från grunden som inte är så, liksom, så dålig. Kunskap är makt, och kunskap som man ger till någon brukar oftast göra relationen bättre. Kanske då kan du tala till dem som är lite arga på dig. Vad är det du ska göra? Idag, eller det jag ska laga nu, är en linsgryta med röda linser och kokosmjölk och krossade tomater och chili och vitlök och morötter och zucchini. Jag vill alltid ha mycket smak, mycket krydder. Det är viktigt, för det är också många så här, men det är så tråkigt, det smakar ingenting med vegetarisk mat. Jo, det handlar om vad du har i maten. Och jag har faktiskt på min Instagram, man behöver inte följa mig på min Instagram, men man kan gå in på, jag har gjort en hashtag, brådingsmat, för att inspirera. För att så här, där lägger jag upp alla recepten. Ofta glutenfritt, ofta mjölkfritt och ofta vegan. Ibland ägg, ibland fisk och ibland gluten. Men då kan du välja, för att det är många som också har mjölkproteinallergiska barn, för det finns fler och fler. Och så här, då tar de bara bort såsen och gör maten tråkig. Och det är inte så kul för ett barn att lära sig att mat är tråkig. Men gör det här roliga. Det låter ja, jag hoppas det. Jag gjorde det en gång. Jag tänker för dig också. Min pappa är diabetes typ 1. Mm. Och han får alltid minska insulinet när han äter min mat. För det är så, det är så lite socker i. Mm. Det är ju ja, men det. Jag står ju och letar kolhydrater. Jag hittar inte så himla många. Alltså, nej, precis. Vad är det för kolhydrater i då? Eller gör du kanske ris till? När jag gjorde den här senast gjorde jag ris till. Men jag varierar ofta mellan ris eller quinoa. Eller om man vill ha bröd till. Eller om man vill ha bulgur till. Eller pasta, vad man än
vill ha. Ofta går det att ta det man vill. Ofta en stor sallad gör jag nästan alltid till. Min son älskar grönsaker också. Mm. Så nu ska jag steka vitlök. Jag har typ en hel vitlök alltid i min mat. Ja, jag såg det. Du såg ut... Sanna, det där var mer än en vitlök. Nej, alltså en hel, vitlök. Det är typ sjukt. En hel? Ja. En sån med massor med... Ja. Precis. Wow, men alltså, jag känner att det handlar om inspirerad. Det är därför jag kom hit. Jag försöker att undvika att inte synas så mycket och göra intervjuer och sånt. För jag håller på att jobba med mycket annat och ska släppa en bok i höst och sådär. Men nu kände jag att det här är en så stor del av mig. Mm. Och det här är någonting jag tycker är så viktigt. Och det lyfter så mycket när jag skrev om det. Så nu kan jag lika gärna komma hit och... Hur går det med boken? Bra. Jag skriver 24 kapitel av 25. Det är en självbiografi, va? Mm. Mm. Det ska bli väldigt spännande att läsa den, tycker jag. Och maten är en del av det där. Alltså, maten är på ett sätt en del av min resa. Jag tänker så här, inget ont som inte har gått med sig. Jag tror att mycket av att jag växte upp som anorektiker och sen bulimiker och allt det här, att mina ätstörningar någonstans fick mig att lära mig väldigt mycket om näringslära för att jag blev besatt av det. Som jag nu, när jag är frisk, kan använda till något väldigt positivt, för jag har lärt känna min kropp. Så att det är ju en del. Alltså, maten är en stor del av min resa på ett sätt. Mm. Kunskap är makt. Ja, det är det. Du ska få fortsätta laga, vi kommer inte att följa det, utan vi kommer att smaka av din mat vid 10:10 när vi avslutar det här programmet. Det ska bli väldigt gott. Ja, det blir bra. Hoppas ni gillar det. Ja.